Okej, så mer video om äventyrsspelet Flux. Vi ska kolla hur en dag går till och när man drar äventyrskort. Alla spelare spelar samtidigt och spelet är indelat i turer som kallas för dagar. Vid soluppgången så slår alla spelare sina tärningar samtidigt och ser hur långt de får gå. Man räknar inte summan av prickarna utan räknar många lika man har slagit. Här, magiken har slagit ett par, två stycken tre, då får magiken gå två steg som mest den här rundan. Samma sak faktiskt med krigaren, det får gå två steg var. Och de kan vilja följas åt ibland. Nu vill magiken gå till staden, så de tar två steg där. Medan krigaren vill gå upp till svärdsmästarens akademi, så de går förmodligen den vägen. När de har flyttat så drar man äventyrskort. Och står man på samma ruta så drar man ett äventyrskort tillsammans och kan hjälpas åt. Vi kan se då, om man står på samma ruta här så händer det någonting. Ah, en hemsk vision. Du drabbar yrsel och får en vision av hur den onda trollkaren vill ta makt över landet. Du kan se här hur läskigt det ser ut. Alltså. Du har minus ett på alla slag nästa dag. Nu är det här inte någonting som man hjälps åt med att klara av. Så det här får man välja vem av äventyren som ska drabbas av det. Nu flyttar vi istället krigaren dit och drar ett nytt kort. Här dyker upp ett skogstroll. Två skogstroll. Ah, det är svartfolks fiender. Du känner lukten av fotsvamp och ruttna ägg som växer starkare. Sedan ser du skogstrollen och skogstrollen ser dig. Vi ska titta på hur strid går till, men det tar vi nästa film. När man har hanterat de här korten, så om det är någon äventyrare som har kommit fram till en sån här speciell plats så får man göra handlingar där. Hur många man vill av de handlingar som finns tillgängliga. Och sen blir det solnedgång. Då betyder det att man lägger tillbaka alla kort som inte används längre. De lägger man underst i sina högar. Man blandar inte om, det gör man vid speciella tillfällen bara. Och sen om man skulle ligga pyrt till med kroppspoäng eller magipoäng så kan man betala en fluxkristall för att återställa en sån. Man kan inte få mer än det man hade från början, men man kan återställa för en fluxkristall. Det är dyrt, men kan vara värt det. I nästa video ska vi kolla lite grann på det här med strider. Vi ses där. Hej!